I Office-programmen så finns det hundratals med knappar direkt när du tittar i ett program. Och klickar du på en flik så får du hundratals med nya knappar. Så man är fullständigt översållad med knappar. De här flikarna kan man enskilt dölja om man vill, om man inte använder en viss flik till exempel. Och du kan också flytta grupper av knappar till andra ställen. Men faran med att mixtra för mycket med hur det ser ut kan ju vara att det kan vara svårt att ta hjälp av någon annan när de inte alls känner igen sig. Istället föreslår jag att du skapar ditt eget verktygsfält med de knappar och kommandon som du använder oftast. Och det gör du genom att klicka med höger musknapp istället då för med vänster. Så det är skillnaden där med att fixa med sitt verktygsfält eller att använda kommandona. Och jag går in under bildspel för jag vill ha det här med att jag startar presentationen. Den vill jag ha i mitt eget verktygsfält. Och då högerklickar jag och väljer lägg till i verktygsfältet snabbåtkomst. Det är det som är ditt eget verktygsfält som nu syns här, som kommer upp. Här kan jag alltså lägga till olika knappar som jag använder ofta. Jag vill också ha den här presentationen från aktuell bild. Alltså att jag vill visa hur min presentation ser ut från där jag befinner mig. Den brukar jag använda ofta också. Och sen så vill jag också ha under startfliken. Jag arbetar mycket med teckensnitt så då vill jag ju ha den här där jag byter teckensnitt. Då kan jag lägga till den. Jag skulle kunna lägga in teckenstorlek, men jag använder de här faktiskt oftare. Öka och minska teckenstorlek. Och möjligtvis att jag vill ha den där jag byter teckenfärg också. Och här kan jag ju direkt då använda detta. Jag kan öka och minska och sen så välja en färg på det här sättet. Om det är så att jag vill ha en avgränsare, ni ser det finns sådana här små linjer. Jag vill ha avgränsare här. Då kan man gå in här under den här anpassa verktygsfält. Om man går ner på fler kommandon. Och här finns det en avgränsare. Och då är det ju så att här är mitt verktygsfält. Och då kan jag lägga till en avgränsare genom att klicka här och sen så knappen lägg till. Och det man lägger till kommer alltid längst ner. Jag vill ha en avgränsare här från när att jag startar presentationen till att jag ändrar teckensnitt. Och då klickar jag på upp-pilen här så att jag sätter en avgränsare däremellan. Och när jag klickar OK så kommer en avgränsare här. Just det, jag vill ju under fliken infoga så använder jag ju mycket det här med bilder. Så därför vill jag lägga till den. Och jag använder former och ikoner så jag lägger till dem också. På detta sättet så kan man då skapa sin egen meny som alltid ligger kvar. Varje gång du startar om ditt Office-program så har du den menyn. Om du är mer av en minimalist och tycker att du klarar dig långt med de här flikarna och inte vill se för mycket, då kan du högerklicka här och dölja menyfliksområdet. Det döljer de andra knapparna, standardknapparna. Men de finns ju fortfarande kvar genom att du bara klickar på en flik här så kommer ju alla knapparna igen. Och är du ännu mer av en minimalist så kan du klicka här och sen så dölja kommandoetiketter. När jag klickar där så försvinner alla texter, alla hjälptexter över vad symbolerna betyder. Det handlar ju verkligen om tycke och smak, om man tycker att man förstår de här symbolerna tillräckligt bra. Då har du ju också plats för att ha fler symboler. Men lägg inte upp 100 stycken för då är vi ju tillbaka på ruta 1 igen. Verktygsfälten kan också anpassas i till exempel Word. Här har jag gjort ett eget verktygsfält och i Excel. Här har jag gjort ett annat som passar just mig och de knappar jag använder ofta. Så lycka till med ditt eget verktygsfält i Office.